Maxima jobbar med att sälja och serva lantbruk och entreprenadmaskiner i huvudsak. Sen har vi lite andra verksamheter i någon anläggning som säljer bilar bland annat, och vi har flera anläggningar som säljer Husqvarna sortiment till konsumenter. Först och främst så är det ju så att våra kunder finns ju mycket där det bedrivs jordbruk, och runt Grästorp så är det ett jordbrukslandskap, så att det är ju en bra anledning till att verka i Grästorp. Sen så finns det fördelar med att vara en liten kommun där det är nära till allt och inte så långa beslutsvägar. Vi har bra kontakt med skolorna och idrottsföreningarna och kan få hjälp utav dem bland annat. Den största kundgruppen till Axima är lantbrukare, och därför så är vi ju oerhört beroende av hur det går för lantbruket. Och just nu i Sverige så är det ju en trend att vi ökar vår konsumtion utav svensk mat, och det gynnar våra lantbrukare i Sverige och på sikt så gynnar det även oss. Och därför så ser vi en bra framtid där vi hoppas att den svenska matproduktionen kommer öka och därigenom maskininköpen, där vi hoppas vara en del utav det. Inom Maxima har vi ett stort antal servicetekniker som jobbar med att laga och serva våra maskiner. Vi har reservdelspersonal som förser våra kunder med reservdelar, och vi har maskinförsäljare som säljer maskiner till våra kunder. Sen så har vi ju andra yrken inom administration och lite transportpersonal och lite övrigt. Ja, de som jobbar med service och reparation av våra maskiner i våra verkstäder, de behöver ju ha en utbildning eller erfarenhet av att laga och skruva med maskiner. Gärna en fordonsutbildning, och har man även lantbruksutbildning eller lantbruksintresse så är det en fördel. Sen inom försäljning så behöver man ju ha branschkunskap oftast, och kunskaper om de produkterna vi säljer. Ja, vi jobbar ju mycket med att man har roligt inom Maxima, och för att strukturera upp det och trivsel så har vi ett verktyg som vi kallar för Axima Go, där vi har satt upp lite regler eller uppförandekoder för hur vi beter oss mot varandra, hur vi beter oss mot våra kunder. Och så jobbar vi med våra ledord som är engagemang, tillgänglighet och trygghet. Och de hjälper oss också att vara engagerade på jobbet, engagerade mot våra kunder. Vi är tillgängliga och hjälper varandra, och vi är trygga med varandra. Ja, ett intresse för det våra kunder håller på med är nyttigt oavsett vilken befattning man har. Så att ett visst lantbruksintresse eller maskinintresse är ju viktigt. Och att vi jobbar med kundfokus och att vi jobbar ihop och hjälper varandra tycker jag är oerhört viktigt för att jobba på Axima.